Hej allesammen! Detta är enda en del av sällskapet Autodox videoinstruktion om hur man byter bildelar. Börja med dina egna bilreparationer. Skru på undertext för att kunna se denna videon. Tack. Verktygen du trenger för att byta. Gå glipp av våra nya intressanta videor. Bara husk att klicka på abonnera-knappen och bjällikonen. Vi lägger ut nya videor var vecka. Check beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene.
interessert i produktet. Du finner alle linker i beskrivelsen. Skriv i kommentarfeltet hvis videoen var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.